sjätte Smålandsderbyt för de här gängen. Det är Västervik och Tingsryd som gör dem sällskap när det kommer till Smålandsderbyn. Och det är som sagt andra derbyt mellan de här lagen. Nybro spelade vita dräkter och hemmalaget Kalmar i rött. Det är det som gäller. I den här nya arenan sedan 2,5 år tillbaka kommer Nybro jätteläge framåt. Det är mål redan efter 16 sekunders spel. Så är Nybro mål. Ja, det där är bra passning och det är mål igen. Han drar till direkt, det bara lägger fram klubban. Eros Avilahti. Och titta på klockan. Ja, ska se vad Kalmar kan prestera i 5-4 spelet. 10 mål så här långt. Och titta där då. Det tar inte många sekunder. Lepaus. Jaha, vilken reducering. Och två. Det där är bra skott i mål. 3 mål och 12 assist har han. Det där är bra spelat och det är mål. Marnis sätter dit den pucken och 3-2. Några meter innanför blå alltså att styra spelet därifrån. Kommer inte skott en gång än nu då. Ja, titta! Vilket mål han gör. Ja, bra öppnande passning som når fram. Van der Beek skjuter i mål. Kalmar 4, Nybro 3. Pucken hos Kalmar spelare som är Norén. Skladyschenko får inte tag i pucken riktigt, men det får Kalmar spelare lyfter undan och den pucken går i mål. Den pucken går i mål med 9 sekunder kvar och Kalmar vinner det här derbyt. Och då kommer jublet i Kalmar. Slutjublet.